allesammans, jag hoppas att ni mår bra. I den här videon så ska jag visa er vad jag äter idag, så det blir en what I eat in a day video. Jag räknar ju kalorier, så att jag bör äta 1450 kalorier totalt. Så att efter varje måltid så kommer det poppa upp hur mycket kalorier den måltiden hade. Och sen vill jag även påpeka att jag inte är någon kostrådgivare eller expert på det jag äter, utan jag äter det som funkar för mig och sånt som jag tycker om. Så att ni vet om det. Men nu sätter vi igång! Till frukost så äter jag en portion gröt som jag värmer i mikron. För det går mycket fortare då, tycker jag. Och i min gröt så har jag i skivade bananer, mandelmjölk, jordnötssmör och kokosflingor. Och totalt så har den här gröten, eller ja, den här måltiden har då 335 kalorier. Nu är klockan strax innan 2 och jag är hungrig igen, så att jag har tagit fram här lövbiff, sötpotatis som jag ska börja göra. Och sen så har jag saker i kylskåpet som jag kommer fylla på så att jag kommer upp i mina kalorier då. Jag börjar med att skära sötpotatisen i lika tjocka bitar. Och sen ska de på en plåt och in i ugnen. Så brukar jag strö över lite olivolja på slutet. Sådär, och sen så in i ugnen. Och medan potatisen är i ugnen så går jag vidare till lövbiffen. Eftersom att jag äter själv idag så gör jag bara en portion. Och sen så ska jag salta och peppra det här. Och då skär jag bara lövbiffen på längden. Sötpotatisen och lövbiffen tänkte jag även ha babyspenat, keso och en avokado. Men hej pojken! Ja, men då blev det här totalt, nu håller jag besticken i handen, vi ska se här. Då blev det här totalt 420 kalorier. Jag tycker att det här ser jättemycket ut. Men det är den mängden jag ska äta. Och om jag gör rätt alltså. Ja, nu ska jag njuta av min lunch och så ska jag iväg och träna. Jag har precis kommit ut från duschen efter träningen och nu ska jag ha mellanmål i helgen. När jag var handlare så köpte jag de här, ska vi säga. Det står att det är kvarg, men när jag handlade så stod det att det var smoothieboll. Oklart, men det blir nog gott vilket som eftersom att jag gillar vit choklad mums. 90 kalorier. Så det är en perfekt mellanmål. Jag vet inte om jag kommer tycka om den här, för den är lite för tjock. Alltså, krämigheten är inte så... Ja, vi får se. Middagsdags då, då tänker jag äta lax med matvete och sen någon sallad och någon sås till. Och laxen, det brukar jag göra i ugnen. Så in i ugnen. Under tiden som laxen är i ugnen så ska jag koka matvete. Middagen då blev totalt 628 kalorier och det är för att matvete brukar ju innehålla mycket kalorier, därför det blir så lite mat nu. Men nu ska vi se. Matvete hade 350 kalorier, laxen 275 kalorier och sen spenaten här, det är 3 kalorier. Jag håller på att kolla min app och totalt har jag ätit 1473 kalorier idag. Alltså betyder det att jag äter 23 kalorier för mycket. Och det skulle jag ju kunna göra genom att ta bort lite matvete, men det brukar jag inte göra. Går det över liksom några kalorier så brukar jag äta det, sen kanske jag äter lite mindre dagen efter. Men jag tänker att jag ska sammanfatta här. Frukosten var 335 kalorier och lunchen var 420 kalorier och middagen nu då 628 kalorier. Och mellanmålen får vi inte glömma då, den var på 90 kalorier.
Det var allt för mig. Nu har ni sett vad jag äter under en hel dag. Och tack för att ni tittade på den här videon. Så ses vi nästa vecka. Hej så länge!